Kom igen John nu! Kom igen den här gången! Nu kan man räcka den! Upp, upp, upp! Styr på grann! Bra! Där ja! Snyggt! Styr med andra hoken! In med benet, där! Bra! Bra John nu! Snyggt! Där, du bara klämma! Kläm, kläm, du har den! Nela, nela! Håll kvar Johnny, håll kvar! Nela, Harje! Kom igen Johnny! Kläm där! Fortsätt bara! Greppa din egna nacke med den där handen! Greppa din egna nacke! Nacken, nacken! Håll kvar! Håll kvar! Där, bra Johnny! Han är ett karriet, karriet för kvota. Johnny! Och där med sig där. Kom igen! In med dig Johnny! Där, nu tar den! Bra Johnny! Han är ett karriet. Johnny, droppa sig! Panna och sen ta tjocken! Dra hans huvud! Vi pekar tamam. Alırsın. Ostaya, ostaya. Avlu, avlu. Ne hele tabi gire. Kariye. Hey, dur dakika tamam. Hadi, hadi. Bir dakika kal, hadi. Bu ara kızın çıkar. 4-0 önde. Bir dakika hani. Vakti et asahtı. Robjörn! Söker
Då Björn! Kom Björn! Ja då! Ja då! Come on.